Hur reagerar du på att FIFA-delegater har arresterats och anklagats för mutor? Men jag tycker det är väldigt tråkigt att det finns de som håller på med mutor och så högt uppsatta inom fotbollen. Så det är såklart jättetråkigt tycker jag. Vidare så har FIFA meddelat att vi inte får säga fotbolls-VM om det här mästerskapet ni ska delta i snart, utan dam-VM. Hur ser du på det? Men det är som alla andra regler som FIFA har. Det är små grejer hit och dit och kan tyckas lite tråkigt så att det är fotbolls-VM för vem som helst. Men om de vill att ni ska säga dam-VM så får man väl göra det och ta det för vad det är helt enkelt. Bra. Nu får det handla om dig också. Mm. Hur mår höften och inflammationen i muskeln? Går du för 100% nu på träningen? Ja, det har jag kunnat gjort och det inte känns någonting, så det är väldigt skönt faktiskt. Hur ser du på hur din kropp mår efter tidsomställningar och sådär? Nu är det fjärde dygnet här i Kanada. Men det känns faktiskt ganska bra. Andra dagen var lite tuffare med sömnen och sådär. Men nu börjar man få ordning på det och man känner att man får ut mer av träningen också. Du missade två landskamper för en dryg månad sedan. Då släppte ditt landslag in 6 mål. Kan det så här i efterhand vara positivt? Eller hur ser du på de insläppta målen? Nej, men jag tror ju såklart att det är bättre att det händer innan ett mästerskap än att det händer under ett mästerskap. Så att, och sen finns det ju lite revanschlust i det där också. Att, vi kan bättre och vi kommer göra bättre. Så att, absolut, det var bra att det hände innan VM. Har du någon målsättning med det här mästerskapet? Ja, framförallt så vill jag ju få mycket speltid. Men sen måste jag ju tänka också på höftens bästa, att skulle den säga ifrån så kan jag ju inte spela. Men du var ju 100. Ja, jag är ju 100. Okay. Men om det skulle hända någonting så kan jag ju inte spela mer. Så att just nu är jag i ett läge att jag är väldigt glad över att vara här och att höften känns bra. Jag siktar ju såklart på att få komma närmare en startplats. Men du litar inte helt på höften än? Jo, det gör jag. Men jag vet att det kommer bli ett tufft spelschema här och jag kan inte ha förhoppningen om att spela varenda minut och varenda match under det här mästerskapet.